3258 Tyler 3261 Kurvan, vi ska skriva det också. I är lika med negativ 3x upphöjt till 5. Och där är 5x upphöjt till 3. Har tre punkter med horisontell tangent. Bestäm koordinaterna för dessa punkter. Ska vi titta? Så har vi koordinaterna. Jaha, okej. Okay. Nu får vi titta. Så vi behöver y' är lika med 0, den som vi behöver. Så har vi y' först är lika med negativ 15. X upphöjt till 4, addera med 15 x upphöjt till 2. Så har vi negativ 15 x upphöjt till 4, addera med 15 x upphöjt till 2 är lika med 0. Har 3. Okej. Okay. Så har vi. Om vi dividerar båda led med negativ 15. Så har vi x upphöjt till 4. Subtraherar med x upphöjt till 2 är lika med 0. Då har vi x upphöjt till 2. Gemensam faktor. Så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 1 är lika med 0. Ja, just det. Nu vet jag. Så har vi x sub 1 är lika med 0. Nu ser jag det. Därför x upphöjt till 2 är lika med 0. Då måste vara x sub 1 är lika med 0. Då har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 1 är lika med 0. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 1. Om vi adderar båda led med 1. Tar vi roten ur till båda. Så, roten ur. Så får vi x är lika med positiv och negativ 1. Så har vi. Ja, kanske. X sub 1 är lika med 0. X sub 2 är lika med negativ 1. X sub 3 är lika med 1. Då har vi 3. Då har vi hittat den. Men vi skulle leta efter koordinaterna också. Så y av 0. Så har vi 0. Så den första koordinaten är 0 och 0. Och sen y av 0 och 0. Y av negativ 1. Så har vi negativ 3. Multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 5. Därmed 5 multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 3. Så har vi. Den här är negativ. Negativ och negativ. Det här blir negativ 1 också. Så negativ 3. Negativ och negativ blir positiv 3. Minus 5. Och då har vi negativ 2. Så den andra punkten är. Negativ 1 och negativ 2. Den tredje. Så har vi negativ 3. Multiplicerar med 1 upphöjt till 5. Och därmed 5. Multiplicerar med 1 upphöjt till 3. Då har vi, då har vi 2. Så den tredje är 1 och 2. Ska vi titta på B. B. Avgör deras karaktär. Större. Med hjälp av ibis. Ibis. Om vi tittar på y' här nu då. Så har vi 15 gånger 4. Vad blir det? Negativ 60. X upphöjt till 3. Och därmed 30x. Upphöjt till 2. Nej, bara upphöjt till 1. Så har vi ibis negativ 1. Vi börjar med den negativ 1. Så har vi negativ 60, multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 3. Och därmed 30, multiplicerar med negativ 1. Så får vi negativ, och negativ blir positiv. Det här blir större än 0. Det här blir större än 0. Ja, minimi. Större än 0. Det blir minimi. Punkt. Hittar vi här. Så det här är vår minimipunkt nu då. Där.
Den här är, nej, här är det. Mittpunkt. Kanske det är bättre att jag skriver där. Inte här. Okej. Och sen ska ta när i bis är lika med 0. Så har vi den här. Då har vi 0 också. Och den här är lite problem. Jag ska visa senare. Men jag ska visa först en tredje. Så har vi negativ 60. Multiplicerar med 1 och 43. Och därmed 30. Multiplicerar med 1. Så är det här negativ större. Är mindre än 0. Så den här är vår maximipunkt. Nu ska jag gå igenom i prim är lika med i bis är lika med 0. Då måste vi testa, säger det. Okej, nu testar vi. Då har vi x här. Där är en annan penna. Så. Då har vi x. Och sen har vi i prim där. Okej, så har vi 0. Och i prim är också 0. Har vi sett. Okej. När x är 0, då är y' också 0. Okej. Där har vi räknat. Men vi kan inte testa negativ 1 och 1. Som är det enklaste. Men vi måste testa negativ 0,5. Och 0,5. Det är den som vi ska testa. Så y' negativ 0,5. Är lika med. Y' är då negativ 15. Multiplicerar med negativ 0,5. Och får till 4. Och därmed 15 multiplicerar med 0,5. Och får till 2. Okej. Ska räkna den. Med mina räknare. Så har jag. Det blir negativ 15. Multiplicerar med. Negativ 0,5 upphöjt till 4 blir positiv i alla fall. Så negativ 5 upphöjt till 4. Och därmed negativ också där. Här också negativ. Men det är ingen betydelse. Okej, 15 multiplicerar med 0,5 upphöjt till 2. Så får vi positiv. Den här är större än 0. Så det här är plus. Så har vi y' negativ, positiv den här gången, 0,5. Så har jag negativ 15, multiplicerar med 0,5 upphöjt till 4. Och där har vi 15, multiplicerar med 0,5 upphöjt till 2. Så har vi är positiv, den här är mycket större än den här. Så blir det större än 0 också. Så får vi 2 positiv, där det här är teras. Så den här är teras. Så.